قصه بي افون هاسو يا سوكت ان السيتور سمع لمن يخرج تومي هلا بعد اللي في الاكسبيرينس بتاع صفوان على بدايه بيك دين بيك وتاك في روس وديات اون دو سير اتفرتريك اون دو سير ديكتاتوري اون دو سير اورت فيسا دو فير دو غوت الهاندلي اون دو كان توت الهاندلي سو توت الاورت اون دو كان توت الاورت توت دي تيتا ودي السفوغا ستيترون att man bara önskar förändring och sitter där. Så det är dags för oss, jag är ganska säker på att alla önskar förändring. Att alla vill ha förändring. Från dessa lilla barn till en pensionär som sitter i ett ålderdomshem och peppras med preparat som drogar här ner till livet. Så alla vill ha förändring, det är dags för oss att gå upp och vilja den här förändringen och göra en handling. Alltså när ni är ute och hänger i förorten, ta hand om era barn. Ta hand om de här små. Låt dem inte gå vilsna. Låt dem inte bli korrupterade på grund av mutningar från små pengar och lite vapen och lite knark. Och, vad är det för någonting liksom? Alla vi kommer från civilisationer. Alla vi kommer från civilisationer där vi har utvecklats med kunskap. Med kunskap. Inte med korruption. Om ni ser i historien så har alla civilisationer som har använt korruption i sitt samhälle, de har alltid gått ner. De har alltid förlorat. Det har alltid blivit en förändring. För det är tvunget, det är dumt att falla. Dumt att falla. Och det är vare sig från privatperson till hela till ett samhälle. Så vi lever inte i demokrati utan under diktatur och förtryck av både ekonomiskt, politiskt och socialt slag. Detta är förtryck som är både verkligt och utbrett. Detta måste sluta, det måste upphöra. Vi har fått nog. Har du inte fått nog eller? Har du inte fått nog? Ja. Seriöst, har du inte fått nog? Ja. Ni har fått nog av allt det här, så vad krävs det då? Förändring. Handling. Gå ut och protestera. Om det är så att ni känner er osäkra i gatorna, gå och kupera polishuset. Gå och kupera kommunhuset. Säg till dem, vi kommer inte återvända till området förrän ni har säkrat den för oss. Och då vi snackar inte om att vi ska komma dit med era vapen och era militärpolis. Då vi snackar om att vi ska komma dit med era pengar och era resurser. Säg till att bygga fritidsgårdar. Säg till att undervisningen för barnen blir mycket bättre. Det blir mycket mer uppföljande. Säg till att ge hopp till barnen att de kan bli någonting än att en del av statistiken. Så med alla möjliga medel ska vi förändra denna korrupta sed. Och det är den här korrupta kulturen som staten kommer till med. Det är den här att den säger till dig redan från vår vän att du inte kan någonting. Lita på mig, du kan mycket mannen. Du kan mycket. Så alla de här, de kan mycket. Och vi allihopa kan, vi skulle kunna. Och vi kunna bli advokater och komma tillbaka hit och skydda våra egna. Varför skulle inte vi kunna bli advokater och skydda våra egna? Varför ska vi behöva gå till fienden som kommer lura oss och sätta dit dig? Han säger till dig, säg så, säg si, säg så. Men det är bara för att han ska få in det i statistiken. Ja? Varför ska vi inte få hit läkare som bryr sig verkligen om oss? Inte en läkare som ger oss preparat för att droga oss eller för att bli knarkare. Ja? Varför inte en politiker som gör innan de lovar? De gör! De kommer och bygger som de säger, vi lovar oss vad vi vill bygga och göra bättre. Istället för bara lova utan att göra någonting. Så om vi vill ha förändring, vad krävs det? Handling! I Somalia, piraterna i Somalia, vad gör ni där? Ni kan varför? Ni vill ha förändring? Ni vill ha för att ni är isolerade. De kommer dit, de dumpar skit i den vattnet. De tar fisken därifrån utan att betala somaliska folket någon skatt. De har isolerat somaliska folket, så somaliska folket har gått till en desperat handling. Blivit pirater helt plötsligt, i modern tid. Ja, det krävs moderna, det krävs alla möjliga medel. I Syrien då? Vi ser det i ett år. De höll skyltar, de sa vi vill bara ha förändring och lovar. De sa vi vill bara ha bröd, rätt till bröd och mat som alla andra. Och de fick svar med eld och kanoner. Och de höll i ett helt år. Tills då förändringen krävdes av handling. Och med större handling än bara stå med skylt. Nu krävdes det att ta till vapen. Det är på grund av situationen. Så vi här i Sverige, vi vill inte driva oss i en situation där vi behöver bli våldsamma med oss själva i vårt eget samhälle. Hör ni det, polisen där? Hör ni det? Vi vill inte komma till en situation där vi behöver ta till våld för att få rättvisa i vårt samhälle. Det är därför vi kräver den. Vi kräver den. Vi kräver den. De hade tur, ja. Vi kräver den, sa jag. Vi kräver den via reformer. Via demokratiska reformer. Att ni ska sluta stoppa ungdomar på gatan och vi ska
och på så sätt kriminaliserat dem i förväg. Det är så lugnt som vill gå och vänta att trycka bli bättre. Det tycker jag har hopp i det här fucking landet. Men ändå så stoppar ni här och kollar upp hans eget ord bara för att ge han en känsla av att han är kriminell. På så sätt vi har legitimiserat hans kriminalitet. Han kan säga fuck it. De kriminaliserar mig redan. De stämplar mig redan. Ja, men lika gärna jag går av alla. Varför går du inte göra det på de svenska ungdomarna i näset? Ja, nu kickar du, ja. Nu kickar du. Varför går du inte göra det i svenska samhället, i svenska community? Du stoppar de svenska ungdomarna. Vänta på mig, ni får se. Deras pappor är fucking businessmen. De kommer se till att vi blir av med jobbet. Men istället kommer ni hit, fast systematiskt. Fast systematiskt få kriminalisera oss så att ni kan få legitimitet till att kunna stå fram lagar som är förrålagen, som aktar lagen så att ni kan sitta och spionera på oss 24 timmar och införa statistik så du är där du har ett jobb att göra. Du har någonting att göra i alla fall. Du har inte de här barnen längre. Så all makt åt folket och folket är vi! Folket och folket är vi. All makt åt folket och folket är vi. All makt åt folket och folket är vi. All makt åt folket.